25.58 eh, för de läser matte 2, sede 24.91 En kropp med temperaturen T svalnar i en omgivning med lägre temperatur T, sub 0 Om omgivningens temperatur är konstant och luftväxlingen god sker avsvallningen på ett sådant sätt att temperaturdifferensen D är lika med T-minus t sub noll avtar exponentiellt med tiden T. En banktjänsteman hittades mördad på sitt luftkonditionerade kontor. När mordet upptäcktes klockan 15.00 var kroppens temperatur 29,5 grader Celsius. Klockan 16.50 hade temperaturen sjunkit till 27,0 grader Celsius. Temperaturen på kontoret är konstant 20,0 grader. När skedde mordet? Normal kroppstemperatur är 37,0 grader. Ja, lite... Ja, Svårt kanske. Vi får se. Det exponentiellt så jag skulle använda y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Då har vi, om vi tänker på formeln som vi har då d är lika med vad heter den. Temperaturen då. D är lika med C multiplicerar med A upphöjt till T. Det är den som vi skulle ha om man omvandlar dem till eh, vad heter det då? Till de eh, krav som vi har i 2558. Och Det skulle vara t minus t 0 är lika med c multiplicerat med a upphöjt till t. Det var den som, som visar. Och Vi har två punkter. Om vi nämner 1500 som är 0, därför det upptäcktes den. Då har vi 29,5 grader. Och den andra punkten är 16.50. Hur många minuter är den? Med tiden t. Jag skulle ta använda minuter då. Eh, 60 plus 50, 110 minuter. Tio. Och det blev eh, 27, kan man Så, så att... och vi har luftkonditionering som är tio. Eh, vad är tio? Nu? Tio är omgivningens eh, temperatur där, som är 20, Så tio skriver jag 10 som noll eller sjuge komma noll grader. Ja, kanske vi kan använda den. Vi kan ta först då. När t är noll, det vet inte vi. Vi har sagt att t är i minuter nu då, så att vi vet det. Så, så har vi 29,5 minus tjugo Eller lika med c multiplicerat med a upphöjt till noll t är noll. Jag använder den här punkten nu. Så att den här blir 1. Så har vi c är lika 9,5. Och den nästa punkten, den här punkten då. Så har vi eh, 27,0. Minus 20,0 är lika med c är 9,5. multiplicera med a upphöjt till 110 så vi 110 minuter då. Eh, och då och dividerar vi båda med 9,5 så att den här blir 1 så har vi vad 7,0 dividerar med 9,5 är lika med a 110. Så löser vi A genom att ta hundrationdel tionde, hundrationde rutan ur av den här. Så har vi A är egentligen. Jag skulle räkna exakt, så gör jag så här 7,0. Det här är C-nivå. Ni klarar er och hänga med. Upphöjt till en hundratiodel. Det här är min A. Och då ska jag använda D, där det som är uppe, här. Och sätta in allt som jag har. Så har vi D. d är lika med c som är 9,5 multiplicerat med 7,0 eh, dividerat med 9,5 upphöjt till t dividerat med 110. Hur fick jag den? Vi ska lösa den på någonstans här. Eh, Jag skulle lösa den. Där. Jag ska visa här i den här rutan. Hur fick jag den här? Som ni ser 7,0. Dividerat med 9,5. Upphöjt till 1 av 110. Därför det Därför 110 rutan ur upphöjt till skulle vara hela den där med T. Men ni har ex, äh, no, potenslag som säger så här A upphöjt till X upphöjt till Y. Det är exakt samma som A upphöjt till X gånger Y. Det var den som vi hade. Det är den som jag kommer att använda, alltså jag har använt för att få fram den här eh, vad heter den? Um, funktionen för uh, den som vi kommer att räkna. Nu ska jag gå till en annan sida, exakt samma sida utan den rutan. Då så uh, då räknar vi uh, T egentligen. Sen kommer vi tillbaka när, när uh, vi behöver t-där, eh, När vi behöver gå tillbaka. Och det är D, differensen. är kroppens temperatur. Det finns... Eh, man, då har du 37. Nu ska vi bestämma D igen i den här då, som jag sa. Äh, men nu den här gången, vi använder kroppens äh, normaltemperatur då. Så har vi 37,0 minus 20 eller lika med 1,0 säger vi också. 9,5 multiplicerar med 7,0 det vill säga 9,5 upphöjt till det är där med 110. Eh, många kanske blir frestade att eh, 9,5 där uppe och där nere blir 1, men där är inte det. Så har vi 17 egentligen här. Vi har 17,0. Eller 9,5. Jag kanske kan sudda och till jätte, jätte, jätte. Lite lägre. 17 då. Komma 0. Jag lika med 9,5. Multiplicerar med 7,0. Det blir därmed 9,5. Om det finns parentes, man behöver inte skriva multiplikation, men ja, nu skriver jag ändå. T-hundratio. Så att om man dividerar den med 9,5. Den med 9,5. Så får man den 1. Jag ska titta om det blir exakt den här. Jag är inte säker, men 17 dividerar med 9,5. Om det inte är exakt som ni ska använda. Okej. Okay. Så vår, vår ekoron just nu ser ut så här: 17,0. Du är med 9,5. Eller 7,0. Det är där med 9,5. Upphöjdel 10. Du är där med 110. Är jag klart med den, så räknar vi med log. Okej, okay, jag ska flytta den här ekvationen som vi fick till andra sidan. Vi har ingen plats här. Där har jag nu. Och för att få bort den här t, frigöra t, så jag måste ha logaritmen. Så om jag tar log av båda, jag är ganska Låt just nu, så jag tar log av båda. Så, så att den skulle gå ner. Så har jag T. dividerat med 110. Multiplicerar med log av 7,5. Dviderat med 9,5. Lika med log av 17. Dviderat med 9,5. Skulle jag ha i parentes också. Där är också. Så Så att om jag multiplicerar båda, båda led med 110 så jag blir av också med eh, 110. Där, så. Och sen dividerar jag he, den här hela med låg 7,5. Dividerar med 9,5. Låg av 7,5. Det blir 9,5. Ah, no. Ingen Och då Den hela blir rätt Så har jag bara 10 kvar där. Och då använder jag min miniräknare. Ska vi titta om jag kan visa. så Okej, okay. så. So. Hela den där. 110. Nej, det är det okej okay att inte... 110 gånger... Varför är det två gånger? log av 17 dividerat med 9,5 dividerat med log av 7,5 dividerat med 9,5. Lika med. Så den här... Vi fick negativt 2,71 minut ungefär. Vad blev? 2, negativ 2,71 71 ska det vara 71 minut. okay. minuter 71, okej Det vill säga 15.00 minus 2,71 minuter och 271 minuter är 4 timmar och 31 minuter så hamnar man i 11.29.